Åland har självstyre och demokrati. Folket väljer representanter, politiker som sedan bestämmer i samhället. Åland är en del av Finland och Finland är med i EU, den europeiska unionen. EU har ett eget parlament som beslutar om saker som rör alla EU-länder. Vart femte år är det valt i Europaparlamentet och den som har fyllt 18 år och har sin hemkommun i Finland kan rösta på någon av Finlands kandidater i valet. Finland har ett parlament, en regering och en president. Parlamentet heter riksdagen och regeringen statsrådet. I riksdagen sitter 200 riksdagsledamöter och Åland har en riksdagsledamot. Riksdagen stiftar lagar och vart fjärde år väljer man vilka som ska sitta i riksdagen. Vart sjätte år är det presidentval. Då väljer folket vem som ska bli Finlands president. Presidenten arbetar med utrikespolitiken, stadfäster lagarna som riksdagen har antagit och utnämner viktiga tjänstemän i Finland. För att få rösta i riksdagsval och presidentval i Finland behöver du vara finsk medborgare och över 18 år. Åland har också ett parlament och en regering, lagtinget och landskapsregeringen. Lagtinget stiftar lagar för hela Åland inom vissa områden. Vart fjärde år så är det lagtingsval. Vid lagtinget sitter 30 ledamöter. För att få rösta i lagtingsvalet behöver du ha hembygdsrätt och vara över 18 år. På Åland är det kommunerna som bestämmer om skolor, daghem och äldrevård. Vart fjärde år är det kommunalval och då väljer man in politiker i kommunfullmäktige som är kommunens parlament. För att få rösta i kommunalvalet behöver du ha haft en hemkommun på Åland i över ett år och vara över 18 år. På Åland så är lagtingsval och kommunalval samtidigt. Har du rösträtt så har du också rätt att ställa upp som kandidat. Det är också möjligt att förtidsrösta, alltså att rösta före valdagen. Då går man till ett allmänt förtidsröstningsställe som kan vara till exempel i en butik, på postkontoret eller i kommungården. På valdagen kan du bara rösta i din egen vallokal. Det står på ditt röstkort. Röstkortet får du hem på posten. Skulle du vara sjuk eller inte kunna ta dig till vallokalen så kan du få hjälp med att rösta om du kontaktar kommunen. Alla val är hemliga. Ingen vet vem du har röstat på och du behöver inte berätta för någon att du har röstat. Kom ihåg att ta med dig legitimation när du ska rösta.